kvar i spel enligt assisterandets bedömning. Mohamed Bangoura på kortlinjen och han kommer ett avslut som är matchens i särklass farligaste. Halvbåge, höll på att bli lurad och gå på inspel från Bangoura, men nöp den där i sista stund. Vi har sett det tidigt, bollen tydligen tillräckligt torr för Bangoura också. Det är långt. Och det där blir farligt där inne därför att Goitom kommer och Halvbåge når den inte. Och AIK leder på Friends. Gustav Svensson. Den där bollen går fram för IFK Göteborg och det blir rörigt i AIK-försvaret och då rättet! IFK Göteborg kvitterar Gustav Engvall inom en minut från AIKs mål. Engvall kvitterar sedan AIK-försvaret inte fått undan bollen. Sebastian Eriksson får det, men passningen går på en AIK som är Höjdpunkterna, men ändå är det Albeck med avslutet. Och den där får Patrik Karlgren gå ner och limma. Två stycken IFK-spelare finns med centralt i Gustav Engvall och Sören Riks. Bollen mot Engvall, Engvall är mot Per Karlsson, Engvall skjuter i mål för IFK Göteborg! Gustav Engvall är tvåmålsskytt i jättematchen i Solna och IFK Göteborg har vänt AIKs 1-0 till ledning 2-1 i den 59:e minuten. Ett sånt superkyligt avslut av Gustav Engvall. Albeck har tagit över och Engvall kommer här. Gustav Engvall möter Charles Højfeldt i den här löpduellen. Engvall förbi Højfeldt. Engvall förbi Per Karlsson också. Håller bollen. Vi har en lagkamrat med sig. Per Karlsson är med i defensiven. Engvall söker skottläget. Gustav Engvall för det tredje. Han trycker av. Och den är så nära. Den är så nära och Patrik Karlgren räddar AIK kvar i matchen. Han stänger bort den också. Ishizaki med lyftningen, tänkt för Brustad som nickar ner på Mohamed Bangoura. Och bollen studsar loss för Goitom. Som var på rätt sida. Det var ingen flagga uppe och målchansen därför kvalificerad. Berg stoppar pipan i munnen och där blåser han av. IFK Göteborg har besegrat AIK med 2-1. Och det stora blåvita jättejublet bryter ut in i arenan.